13.07 löser k grafiskt. A eh, är redan i K-form så det är lika bra vi löser den här direkt. A okay. är redan i K-form men jag måste se det också. Så kanske... Ja, ni ser ändå min Okej, okay. så tar vi y är lika med x plus 1 x plus 1 och den andra är negativ 2x plus 3. Dra. Så får vi där redan. Som ni såg är det gsol gsol igen eller fm igen, intersection. Som ni ser är att det är 0,66 eller två tredjedelar. Du måste kunna använda den till uh, bråkform därför att vi måste skriva exakt, nu. de har inte sagt approximativt. Skriv den på exakt istället. Ska vi titta en gång till. Och Det andra är 1,66, en och tredjedelar en och två tredjedelar, två tredjedelar. Så ni ser kanske tre plus uh, två fem är fem tredjedelar. Så har ni de två, x och y. b måste ni omvandla först i koform så jag kanske kan, jag kan. Ah, b ser jag här, nu ser jag den. x minus två y Minus 1 är lika med 0. Och där har vi med 2i. Därför jag vill inte ha i negativ 2i där. Så har jag x. Så det är med 1 är lika med 2i. Som det jag vi båda med 2. Därför jag vill ha bara i. Så har jag i är lika med 0,5x. Minus 0,5. Så. Eh, den första och den andra ser ut så här. 4x minus 3 i minus 6 är lika med 0. Så där är, jag igen 3i. är det igen 3 i Det är den som jag vill lösa ut. Det är enklare. Då har jag 4x subtraherat med 6 är lika med 3 i då dividerar jag alla termer med 3. Som ni ser gör jag på olika sätt så att ni ser att det är ingen betydelse om man sätter in en stor streck som jag har gjort här. Eh, då har jag 2, negativ 2. Och sen har jag 4 tredjedelar x. Och det är den som vi kommer att använda då. Då har jag Ska bara minska, så att vi ser. Ni ser vad jag gör. Eh, där. Okej. Okay. Exit. Så har vi 0,5. X. Eh, minus 0,5. Jag kunde göra det därför att det var exakta decimaler. Eh, men den här kan jag inte ta. Så. Så har jag fyra tredjedelar. Sen x minus två. Så. Tar jag... Ni ser inte kanske, så tar jag här nu. Sen där är lite större. Så nu kanske... Ser det. Och så f5. Och sen är 5 igen. Så får jag 1,8 och 4. Så ser jag x som är 1,8 och y som är 4. Nej, 0,4 förlåt, 0,4 är det. Sen? Och det var 0,4. Ska vi titta en gång till? Där, 0,4. Ja, är positiva också.